Hallå, jag heter Nisse Edvall. Idag ska jag träffa längdskidåkaren Stina Nilsson. Och hon ska lära mig allt jag behöver veta om längdskidåkning. Det känns både lite kul, men också lite läskigt. En grej i backar tycker jag. Det är alltid osäker. Yes. Så frågan är om vi ska lägga upp det, om du ska ge mig något tips på vägen eller om du ska kolla en gång först när jag åker så kan du tipsa efteråt. Kan du kolla först då? Ja. Ska du stå kvar eller vill du stå där nere? Show me what you got. Okej, nu kommer jag. Ja. Så måste du stanna alltså. Ska jag bromsa här också? Helvete. Okej, nu kommer jag. Spontant det man känner, du ska få kommentera åkningen, men det är att ner kommer alltid, men jag har liksom ingen kontroll riktigt. Alltså skulle det hända någonting, jag skulle aldrig kunna väja eller så där, bromsa eller någonting. Mm. Nej, du ser ganska ostabilt liksom så att du har lite ostabil position. Ja. Så jag upplever så att du står lite så här. Okay. Kanske lite högt också. Ja. Och jag tror att du skulle få bättre balans om du liksom inte har stavarna så här, utan du liksom först och främst vinklar ner dem så och sen böjer du mer så och håller lite så här koll framåt. För när du håller så ser du ju bara rakt ner här. Det är bättre att kunna se så och kunna väja ifall det skulle komma någonting som du måste tänka på. Men jag tror att det är någon sån här konstig rädsloreflex att man tror att man vill se neråt så man vill se spåren. Ja. Fast det är liksom kontraproduktivt för att det är mycket bättre att bara titta rakt fram. Ja. När man går på lina typ. Ja, för spåren finns ju där. De följer det ju liksom så här oavsett. Just det. Det var inte jättesvängigt här, men ifall det är någon kraftig sväng, står du kvar i spåret då eller går man ut? Nej, då går man ut här på spåret och trampar. Ja, med ena eller med båda fötterna? Med bägge två. Okej, så att när det är en sväng då går man ut och sen så liksom gör man lite... Ja, trampar runt liksom. Ja, just det. Inom säger man, reglernas ramar så inte man skejtar och... Ja, just det. Så man ska hålla sig men det behöver inte jag vara orolig för. Det är sällan jag åker knatte eller bamse spåret på 5 kilometer. Ja. Det är någon domare ute och kontrollerar. Nej, ingen som. Nej. Aldrig faktiskt med om det. Nej. Jag heller aldrig efteråt behövt göra sådana här, man kissar i någon burk och det kommer någon kontrollant och kollar att jag inte har något otillåtet. Jag klarar det än så länge. Jag kommer ju när det kommer bli... Jag vet inte om det är bra eller dåligt att de folk inte tror på min skidåkning. Alltså när det blir Nisse 2.0 så kommer dopingtesterna komma med. Då kommer de direkt. Böj ner, titta rakt fram.